Och nu så är det dags att öppna den här konferensen på riktigt. Och för det så har vi bett en särskild person att hjälpa oss. Hon har klivit fram som en av de starkaste och mest självlysande rösterna i pandemin. Och jag kan väl själv säga att jag bölade framför både radio och Nyhetsmorgon där i januari. När den här människan mitt i maktens centrum pratade som en president och skald i ett, skulle jag vilja hävda. Och sa det så himla enkelt och på pricken. Men vi som brukar prata så här ibland, vi vet ju att det är ju aldrig så enkelt som det ser ut. Så vi är många företrädare och kulturorganisationer här idag som vill passa på att tacka dig än en gång, Lisa, för ditt arbete med detta. Och vi är så glada för att du nu ska öppningstala på vår konferens. Varsågod, Lisa Nilsson. Tack. Tack så mycket. Jag sa just det, sufflerade här, no pressure. Tack för den fantastiskt fina presentationen. Ja, jag har som klart skrivit ett tal som jag kommer att slänga och prata på ett helt annat sätt nu. För jag är improvisatör. Det är så jag jobbar, uppvuxen i en familj som arbetade som jazzmusiker och lärare. Proppfullt med improvisation på yrkets olika arenor i båda mina familjer. Och jag satt och tänkte också här. Det som slog mig när ni inledde nu, det var att jag har aldrig någonsin räknat mig själv att ingå i något som helst trygghetssystem. Jag glömmer att vabba. Jag glömmer att anmäla. Jag har sett till så att jag försörjer mig själv. Jag har en slags tudelad entreprenörsanda i mig. Den ena hälften är liksom vår konstnärliga förälder som kompromissar, som självcensurerar för att se till så att vi plisar bred publik nog för att dra in inkomster som sen kan försörja den kompromisslösa delen så att den får blomma och utvecklas. Och helheten blir ganska bra. Och det bär mig emot att ge Lena Adelsohn Liljeroth lite rätt. När hon sa att ja, ni får väl bli entreprenörer. Jag kan inte hålla på och leva på staten på det här viset. Det upprörde mig enormt på den tiden. Men jag har tyvärr varit tvungen att öga mot öga också ge henne lite rätt. Ja, vi var tvungna att bli entreprenörer. För det gick inte på något annat sätt. Så halva jag är entreprenör och den andra halvan är en kompromisslös och supernyfiken konstnär. Jag gjorde en föreställning som jag var mitt uppe i när pandemin bröt ut. Jag fick lägga ner den. Det var en stor sorg. Det är den sista sorgen jag nu sörjer, för den hade jag inte tid med sen. Men det var en stor sorg. I denna föreställning så gjorde jag bland annat en kuplett som jag hade komponerat och skrivit, som handlade om det manliga självförtroendet och hur avundsjuk jag var på det. Det där som gör att när jag presenterar en väldigt kreativ idé för någon manlig kollega så får han det genast lite grann kännas som att det är här han kliver in i bilden. Det var en mycket humoristisk kuplett som föregicks av en monolog, och den var nästan som ett stand-ups-nummer skulle jag säga. Punchlinen i monologen landade i dirigenten Sixten Ehrling, som har gjort ett uttalande vid tillfälle. Frågan är om det någonsin har varit sant, men det är ett väldigt berömt citat som härstammar ifrån att Sixten Ehrling tydligen skulle ha klivit in i en taxi vid tillfälle. Och när chauffören frågade maestro, vart vill ni åka? Så svarade han, kör mig vart som helst. Jag behövs överallt. Och det där kände jag att jag var lite avundsjuk på det. Och sen när pandemin kom och allt lades ner och man har gått runt och istället för att utöva sitt jobb diskat jättemycket och känt sig som en praktisk hemmafru från 50-talet,
Och lite njutit av det också. Reflektionstiden är ganska bra när man gör praktiska saker. Jag har varit kreativ, jag har reflekterat, jag har associerat. Och Sixten Ehrling dök väl upp någonstans där i diskbaljan. Den jäveln har ju rätt, liksom. Varför tar inte jag den platsen? Varför hävdar inte jag mig själv på det sättet? Varför är jag så ledsen och arg nu? Och jag började associera till att det liknade plötsligt ungefär den frustration jag har som mamma till tonårsbarn. Jag kände mig tagen för givet. Det här att jag med min omsorg och kreativitet skapar näringsriktiga och smakfulla måltider till dem och knappt får ett tack. Det här att jag städar, diskar, plockar, organiserar, fixar produktionsledning. Alla mina skills som kommer ut och de vill påstå att jag inte behövd. För det ingår liksom lite grann i deras frigörelse. Och att jag blir lite ledsen och sen tänker jag samtidigt att nej, kanske aldrig får någon bekräftelse för det här jobbet. Kanske aldrig kommer den där dagen när jag får det där stora tacktalet. Och det gör ingenting. För jag livnär mig på villkorslös kärlek. Så är det. Och så slog det mig att det är precis så samhället förhåller sig till kulturen och konstnärerna. Vi blir tagna för givet. De vill påstå med sitt beteende att vi inte behövs. Att de inte behöver underhålla oss med en motprestation. Utan vi ska bara ge och ge och skapa utan att få någonting tillbaka direkt. Det är inte rättfärdigt. Det är inte värdigt. Så den bittra, frustrerade mamman kom fram till en väldigt viktig poäng som jag tycker är central. Och det är det som sorgen också går ut på. Den har legat där och grott. Men pandemin, med sin kraftfulla förödelse, den drog liksom ner brallorna och visade en sanning som var väldigt nedslående att se. Just hur utlämnade alla var. Och då tillhör jag ändå de privilegierade, eftersom jag lyckades bli entreprenör också. För det är inte så att jag har skrubbat en trisslott. Jag har ju sjungit ur med allt det här som skapade den buffert som räddade mig, barnen, huset, lägenheten under pandemin. Och jag har stått i diskballan också och blivit lite högtravande och förmer, så där som kulturarbetare kan bli ibland. Det är därför de är så rädda för oss. Det är för att vi har en sån bred intelligens. Och jag stod och tänkte på att samhället, ett samhälle utan en kulturell allmänbildning på politisk nivå och neråt. Alla dessa kommentarer i trådarna under pandemin när jag började försöka pedagogiskt redogöra för varför svaga länkar i det här ekosystemet behöver hjälp och är värdefulla. Gnäll kallades det. Och jag blev ledsen på riktigt, men försökte spela oberörd och fortsätta vara pedagogisk, pragmatisk och väldigt, väldigt tålmodig. Som en tonårsmorsa. Men det sa någonting om ett klimat och en situation, en slags status på läget som upprör mig och gör mig orolig. Jag vill mena att ett samhälle utan en kulturell allmänbildning och respekt för konsten, det är inte ett komplett samhälle. Och sen fick jag åka ut och rädda alltihopa genom att avskeda precis alla och reducera omkostnaderna för mina produktioner. Det blev jag, en gitarrist och min minikoper. Vi fick nogsamt planera packutrymmet, estimerade det till 3 gitarrer, ett pedalbord och några personliga tillhörigheter, en scenklänning. Sen åkte vi ut på lite skev känsla och tänkte att jag är egentligen deprimerad, utbränd och har haft covid och begravt 2 till mig närstående personer. Hur ska jag orka möta människor som om det var ett jävla 50-årskalas? För så är det varje gång. På med lösögonfransar och så blir utåtriktad och lättillgänglig och glad. Men jag gjorde det för jag var tvungen. För jag hade inget försäkringssystem. Det fanns inte ett enda bidrag som jag kvalade in på. Jag borde hetat Lisa Nilssons dansbandsorkester. Då hade jag kunnat försörja mina musiker. Men så gick vi upp på scenen, jag och min gitarrist, och så spelade vi och sjöng så gott vi kunde. Och efter några dagar så åkte vi hem och insåg att vi närmast hade drabbats av hybris. För det visade sig alltså att vi behövde inte ljusshowen och
de avancerade ljudteknikerna. Vi behövde ingenting mer än precis bara oss. Och att vi hördes överhuvudtaget. För vi fyllde de där salarna en och en halv timme med dynamik, innehåll, berättelse, engagemang, genuinitet, improvisationer och humor. Folk grät och de skrattade och de tackade. Och då kände jag att det jag har som är det finaste jag har, det är det jag har haft hela mitt liv. Tillgången till min förmåga att kommunicera och uttrycka mig. Det är min bästa kompis. Det var den kompisen som räddade mig genom hela högstadiet. Min hemliga Molgan. Som en varm storebrorsa här inne. Som var de där dumma brudarna i nian än sa. Så visste jag att det här, den här lavaströmmen som jag har här inne, den kan ni aldrig ta ifrån mig. Den kommer alltid ge mig ett värde. Så jag vill citera Sixten Ehrling numera. I min minikoper kunde jag sitta till min Mattias gitarrist och säga, hörru du, det är lite så här att du kan köra oss vart som helst. Vi behövs överallt. Vi kan ploppa ner oss på vilken planet som helst och så börjar man sjunga. Så kommer folk att lyssna och bli lite nyfikna. Så jag tänker att det kanske kan få bli våran självtillitsförhöjande slogan i kampen för den kulturella, konstnärliga upprättelsen. Vi behövs överallt.